Det var strax innan 10 som larmet kom till polisen att en person hade hittats död här vid Järvafälten i Stockholm. Och det är alltså inne i skogen här bakom mig som man har påträffat en död person. Det var en privat person som larmade polisen som alltså hade varit här och gått och sett den här döda kroppen. Och polisen är nu här för att identifiera den här personen, för det har man ännu inte gjort. Polisen är väldigt förtegen här på platsen kring omständigheterna, men man har i alla fall inlett en förundersökning om mord för att man inte kan säga att det inte är det i dagsläget. Så det pågår en förundersökning och man håller nu på att identifiera den här kroppen som alltså finns här i skogen bakom mig. Vi har ju de här teknikerna som just nu arbetar för högtryck med att säkra den här brottsplatsen. Som du sa, de har satt på sig vita skyddsoveraller, de har munskydd. Allt för att inte kontaminera den här platsen med sitt eget DNA. Och nu har man precis hämtat 2 stycken väskor som man har gått bort till den förmodade fyndplatsen med. Och de här väskorna, de innehåller olika typer av spårsäkringsutrustning. För att på bästa sätt kunna ta tillvara och dokumentera allt som finns på den här brottsplatsen. Du ser, vi befinner oss i en skog, det är mossa, det är barr överallt. De ska kunna hitta hårstrån här, de ska kunna hitta hudflagor i den här oländiga terrängen. Och det är naturligtvis en otroligt tuff uppgift för de här kriminalteknikerna. Jag kan inte säga någonting mer än att det är en mansperson. Du vill inte säga någonting mer än det? Inga detaljer kring... Nej, inga detaljer. Nej. Ni har startat en förundersökning för att ni inte kan utesluta brott. Varför kan ni inte göra det? Ja, det stämmer. Det är på grund av omständigheter på platsen. Och det kan jag inte berätta någonting mer om på grund av sekretessen. Kan du berätta om arbetet som pågår här nu? Ni är ganska många här. Ja, vi är många här för att dels hålla den här avspärrningen och kunna låta teknikerna göra sitt arbete. Och hur kommer arbetet fortsätta? Teknikerna kommer att hålla på här. Det kommer ta en stund. Och så får vi se om vi kan göra något vidare uttalande efter det. Om vi vet någonting mer, helt enkelt.